Det här är den svåraste frågan som jag har fått, vilket som är mitt favoritföremål. För att jag har många favoritföremål här i den Hallwylska samlingen. Men jag har landat i att jag väljer ut som svar den här porslinsfigurinen som vi ser här i det europeiska porslinsrummet här. Och varför har jag då valt den här porslinsfigurinen som mitt favoritföremål? Ja, det är ju för att dels så är jag ju ryttare själv. Så som ryttare och konsthistoriker så har jag särskilt intresserat mig mycket för då främst ryttarporträtt, men också såna här gestaltningar av ryttare till häst. Och den här porslinsfigurinen som vi ser här, den är ju väldigt fin, hur man har då fångat in både hästens rörelse och också ryttaren här som ju har en page som går bredvid sig. Och det här är alltså kejsarinnan Elisabeth av Ryssland som vi ser som sitter till häst. Och det som är spännande här är ju att hon bryter ju normen. Hon rider ju gränsle. Och normen för kvinnor som satt till häst, det var ju att de skulle rida sittandes på sidan i det som vi kallar för damsadel. Det som också är spännande här, det är ju att titta på hästens rörelse. Om vi tittar då på hästens rörelse som han har fångat väldigt väl, så skulle jag tro att den här hästen är gestaltad i rörelsen terre à terre. Och terre à terre, det betyder ju bokstavligen mark till mark. Och tittar vi då lite närmare på den här hästen så ser vi att den har satt hela sin vikt på bakdelen och den har lyft sin framdel, den har lyft sina framben. Och den är också lite ställd som man säger, den är lite vriden då åt vänster om vi ser den från det här hållet. Den här rörelsen terre à terre, det var ju en väldigt viktig rörelse som man då skulle lära hästarna i strid, men som också sen blir kvar som en rörelse i den avancerade manegeridningen, alltså den tidens dressyrridning. Vi får alltså då i den här iscensättningen se att kejsarinnan behärskar den tidens svåra konst, ridkonst. Ja, så att sammantaget så är det de här sakerna som gör att jag har valt det här som ett av mina favoritföremål. För det här är ju också en sån här konversationspjäs. Om jag hade haft den här konversationspjäsen framför mig under en middag så hade jag haft väldigt mycket att konversera med min bordsgranne om. Ja, som museiman eller museikvinna i det här fallet så är det som så att det centrala för oss, det är ju det kulturhistoriska värdet och inte det ekonomiska värdet. Och nu har jag placerat mig här då vid en målning av en okänd konstnär. Men på Wilhelminas tid, när Wilhelmina von Hallwyl köpte in det här verket, då trodde hon och hennes rådgivare att det här skulle då kunna vara ett verk av Rembrandt, ett sent verk av Rembrandt. Wilhelmina har ju då tillsammans med sina medarbetare har ju dokumenterat hela den Hallwylska samlingen i ett katalogverk, det Hallwylska katalogverket. Och jag håller en del av detta katalogverk i min hand här. Den består av 78 delar. Och här är ju då noterat var Wilhelmina, hur hon förvärvade sina föremål, var och också om hon köpte in det, hur mycket det kostade. Och om vi då läser här om det här verket som ju har undersökts, det undersöktes ganska tidigt. Ska jag ta på mig mina glasögon här så jag ser någonting.
Men det undersöktes och skickades till specialister. Det var både tyska och nederländska specialister som tittade på det här verket. Och sen på senare delen av 1900-talet så genomgick det här verket tekniska undersökningar. Och resultatet av den undersökningen var att det här är ett verk från tidigt 1700-tal och av en okänd konstnär. Men går vi då till katalogverket, då kan vi se här att Wilhelmina von Hallwyl köpte den här målningen i den 1 mars 1906 och den kostade då 60 000 kronor. Så det här är faktiskt ett verk som är det är ett av de föremålen som Wilhelmina von Hallwyl köpte in för den dyraste inköpssumman. Det berättar den här historien om svårigheten att attribuera konstverk. Ja, det stämmer. Detta är ett verk av Ellen Rosvall. Ellen Rosvall, hon var Wilhelmina och Walter von Hallwyls mellandotter. Ja, vad är det smalaste föremålet i samlingen? Och här funderade jag en hel del. Och det föremål som jag har tagit fram här, det är inte det smalaste föremålet i samlingen. Men jag tänkte att jag tar fram det här bara för att ni ska få ta en närmare titt på det här fantastiska smyckesgarnityret. För det är då av hår, men med också då väldigt, väldigt fina infattningar. Om ni går väldigt nära här så ser ni just hur de här fina, fina hårstrånen är då formade till de här små bollarna i det här smyckesgarnityret. Det finns fler hårsmycken. Det finns också hårlockar. Det finns en bit flätat hår som är en bit av Walter von Hallwyls pipskägg. Men jag funderade nämligen över det här då med den här frågan. Vad är det smalaste föremålet i samlingen? Och då tänkte jag så här, vad är smalare än ett hårstrå? Men samtidigt så har vi ju inte ett hårstrå som har ett eget inventarienummer. Därför säger jag, när det kommer till det smalaste föremålet i samlingen, så säger jag ändå synål. Jag tror att med detta kylskåp har vi en god kandidat för det yngsta föremålet i den Hallwylska samlingen. Det här kylskåpet, vi befinner oss just nu i kökskällaren i det Hallwylska palatset. Det här kylskåpet köptes in och installerades 1929. Och det här kylskåpet är av märket Frigidaire och det kan man se här på den här lappen som står här. Och det finns ju också kvar i arkivet, finns det ju kvar reklambroschyrer för detta kylskåp. Och där står det då att iskarn som är här för att stanna och som bara kommer en gång. För att innan familjen köpte det här kylskåpet så hade de ett isskåp i köket. När det här kylskåpet köptes in 1929, då hade man ju då en förvaringsmöjlighet då för kött och fisk och mjölk, och då behövde man inte vänta på att det skulle komma en iskarl som levererade is. Vid sidan av kylskåpet så ser ni motorn till kylskåpet som är precis här bredvid. En sak som jag tycker, det är att familjen von Hallwyl hade ändå en
ganska så, och som många andra vid den här tiden, men om vi tittar då bara på familjen Hallwyl, så hade de ju en naturlig och självklar inställning till hållbarhet på så sätt att recycling, det var ju någonting som de gjorde. Sen sa de inte att de recyclade möbler till exempel, men om vi ska lägga ett modernt begrepp på vad de gjorde, så tycker jag att det var faktiskt det som de ägnade sig åt när vi tittar på samlingarna här. Och då framförallt tänker jag på gruppen möbler. Om vi tar till exempel en stol som vi ser här. Och en stol var ju för familjen von Hallwyl. Det var ju ett föremål som inte hade bara ett liv, utan en stol hade flera liv. Liksom katten, kanske 9 liv, men i alla fall flera liv. De flesta av de möbler som finns i den Hallwylska samlingen, de blev renoverade när de köptes in. Och de kläddes också om med tyger som vi ser här. Också i köket finns det ju nere vid diskbänken, så är det ju 3 kranar. Och en av kranarna där var för diskvatten. Och då var det regnvatten som man använde till disken, inte dricksvattnet. Och då hade de en stor cistern på taket där man samlade upp då regnvatten som man då ledde ner till köket och använde för disk. Så även om det här var ett hus och ett hushåll med lyxkonsumtion, så skulle jag ändå inte säga att det var något slit och släng i denna lyxkonsumtion, utan man tog tillvara på maten när man hade matlagning. Det här var ju ett stort hushåll, man lagade mat för väldigt många personer. Och också då, som vi ser ett exempel då på recycling när det kommer då till gruppen möbler. Walter Wilhelmina. Och Pettersson. I det Hallwylska hushållet så bodde både herrskap och tjänstefolk. Just nu så står vi i husan Annas rum. Så husan Anna Lindholm var ju en av de personer som bodde och arbetade i huset. Herrskapet, ja, det var ju förstås då Walter och Wilhelmina von Hallwyl som bodde här i huset. Men även Wilhelminas sällskapsdam, fröken Ida Ose, hade ett eget rum i huset. Och sen var det också då 2 bekänter, det var Eskil Agrell, det var bekänten Pettersson, de hade också rum i huset. Det var kokerskan, mamsell, Claesson hade rum i huset, liksom kammarjungfrun Hulda. Kusken Bergqvist hade också bostad i huset. Alla anställda i huset, det fanns fler än de jag har nämnt, men alla hade ju inte bostad i det Hallwylska huset, utan familjen ägde också flera fastigheter. Och det fanns också anställda som hade då rum ute på stan. Jag har inte glömt dem, tror jag. Har vi alla med? Jag tror det. 8. Nej, de hade inte någon egen lustjakt eller hjort. Utan däremot, så när de reste till Egypten, det var en stor resa de gjorde vid sekelskiftet 1900, då hyrde de en egen lustjakt under den resan. Jag har en masterexamen i konstvetenskap, och utöver den examen så har jag också filmageexamen och filkandexamen i konsthistoria på kulturvetarprogrammet och i museipedagogik vid utbildningsvetenskapen. Jag har också specialiserat mig i historiska hus, i studier av historiska hus, och det har varit då i Storbritannien. Sen så har jag också en konstnärlig grundutbildning i måleri och teckning och skulptur och scenografi. Och jag insåg ju ganska tidigt att jag inte skulle bli någon stor konstnär, men
Det har däremot varit väldigt bra för mig att också ha en, i alla fall en grundutbildning i just materialen som jag sen har arbetat mycket med. Sen har jag också ägnat mig åt språkstudier och utöver engelska, franska och tyska i Frankrike och i Tyskland. Och det har varit språk som har varit, som jag har haft väldigt stor nytta av, engelska, tyska, franska i arbetet. Sen så skulle jag ha fördjupat mig mer i de nederländska språken och det har jag inte hunnit med ännu, så att det får vi väl se om det blir eller om det blir i nästa liv. Jag har också gått en utbildning i projektledning på Handelshögskolan. Sen när det kommer till min arbetsbakgrund så har jag arbetat väldigt många år helt enkelt i då museibranschen. Mitt allra första arbete inom det här konsthistoriska fältet, det var på ett konstgalleri. I ett konstgalleri i Los Angeles i USA, och det var ett konstgalleri som var inriktat på samtidskonst och då figurativ konst. Jag insåg tidigt att jag ville arbeta med då äldre museisamlingar och i museibranschen helt enkelt, och då har det varit just de historiska husen. I den här myndigheten, Statens historiska museer, så arbetar vi också i en matrisorganisation. Så även om jag är intendent för den halviska samlingen så blir det också att jag arbetar på Skoklosters slott med utställningar och publikationsprojekt.